Ársins Íverksetaradagur og vi tar ikke året Rani Nolsø. Hvert ganger Ársins Íverksetaradagur ute på? Han går ut på å skapa en suksessmentan rundt om Íverksetaradagen i Førjun. Vi tar nekk folk som setter nekk ting i gang, og som heldigvis får suksess. Og høyest det farlig å ta som suksess i Førjun, vegna en ekvislige jantene her i landet. Så det folk som klarar det väl och gänger undan, skapa arbetsplats, skapa vinnelös, skapa boskap till detta samhället. Det vill jag gärna bruka den här dagen till att skapa ett hype runt om att det är näka och det är gott över universitetet och det är näka som ungdomaren öjer att omhuxa som är möjliga. Universitetet det inte så vanda mycket mot till bara ett vanligt starv här och arbeta från 8 till 4. Gå spurningar, ekle gå spurningar. Det här är ett skisma i ötlens där. Ska det ta det att springa ut som shotstøver eller ska satsa på att få ett tryggt allmänt starv. Vi har bruk för baven. Och det är riskerat att springa ut, men det som vi så nu vita efter hånden ösning ut från runt om från akra grannland så det att man ösning kan lära i versetan. Då är vi ösning i skolan att lära barnen om grundläggande ting som det kommer få att vi tulja i löven så tänkte vi som betraktning att det växer till och så är. Och i era matar så har vi ösning rådgivning. När versetan kommer in i versetan hus och säga I har ett huskott släppa vidare så får vi hjälp här. Vi får vist av vinna fram grunden vinna fram skipan Birsting cha Bank Nordic till dömes. Birsting fället till Taimon. Så vi är till för att hjälpa Taimon för att nettopp att minimera barnasjuknar så risken inte blir onödig och större kan man säga. Ársins Íverksetaradagur han ger sån hela klapp till privatpersoner som har torra att lobba ut och klara sig väl. Kan detta beställa oss på att andra torra fyller vi? Så outjust det här som är den grundläggande tanken under tog att skapa ett hype och en Íverksetaradagen runt om folk som tar dessa chanserna och det ska nettopp tjäna som inspiration till att kanske först och främst ungfolk tar det vi såna betraktningar framtida betraktningar och att annars all folk som gängar runt och har att hos skulle säga nu är tiden kanske kom att prova här som klarar det eller hon klarar det jag kan kontakta dig. Rani Nolsø, tack för samrådet och gå vet nu vi är vi är snär vi att få folk att joke shoulder. Tusen tack för det.